bara fokusera på fötterna. Ja. Och följer mig om jag säger tillbaks. Så vänder ni om och går tillbaks. Kontrollerat. Inte panikstinga. Om jag ser framåt. Fokus fötter. Så vi inte snubblar då. Om det kommer något. Det är bara den här första biten. Men när vi hör något så gäller det att vi flyttar oss då. Vi har ju fått ramla. Fy fan! Fy fan! Det är från paradis av ett cute land a couple of days ago. It's the white one, but good part. 12 bucks.